fast lytar sen 1987. En solid kar som kom fram där det trängs. Han är svart med röda stripa och med kvitt skrift må du tru. Ja, där står det längs Fanny Galax. Käften var flunkan ny, så brödren är på led. Och körde en hem på hängar upp över darn. Han brukes ganska jämt, nu startet tvärt i all slags ver. Och på skutern står det längs Fanny. Kamerlingsen den går och går och går. Blir du 25 000 får den som en står. Finns ej lika skuter, nej, ingen tvil om det. För Kamerlingsen går och går och går. Nu fär aller ut med fartsmaskin, det pullar i så artig katt. Men dem harna inte nå bruk för det. Har kört Yamaha och Shido, men den bästen jag har hatt. På den skuten står det lyx Fanny. Gammel lyxen den går och går och går. Blir du 25 000 får den som en står. Finns ett lika skuter, nej, ingen tvil om det. För gammel lyxen går och går och går. Det är många som är förbannade på all skuterkörning. Men om vintern ska den på hytta i dem må. Tror du dem går och massa ute i djupsnön långt ifrån. För mitt i skuterspåret ska dem gå. Gammelingsen den går och går och går. Blir du 25 000 får den som en står. Finns ett lika skuter, nej, ingen tvil om det. För Gammelingsen går och går och går. Gammelingsen den går och går och går. Blir du 25 000 får den som en står. Finns ett lika skuter, nej, ingen tvil om det. För Gammelingsen går och går och går. För Gammelingsen går och går och går.